Åh nej, nu tappar jag på mattan. 1985, white Lamborghini Countach. Vart är jag? Hej och välkomna tillbaka ska ni vara till en ny vlogg. Jag känner att jag startar mina vloggar på typ så här jättekonstiga ställen varje dag. Jag sitter så här utomhus nu. Man bara, sover du ute eller har du inget hem? Jag har inte så mycket planer för idag. Det är att jag ska träffa Axel och vi ska hitta på något kul. Han ringde mig nyss och sa bara, jag vill hitta på något kul. Jag bara, okej. Så jag tänker att vi ringer honom nu och frågar vad det är som händer. Hallå. Hej. Är det något du vill hitta på? Ja, vet du, men jag ska käka sådär, men jag kan höra av mig sen då. Okej, jag är vid Ica-ettan nu, så jag ska väl typ köpa någon frukost, eller vadå, ska du äta lunch nu? Du tar någon liten frulle nu, så kan jag bjuda på middag sen. Ja! Som jag sa så är jag vid Ica-ettan nu, så jag ska väl typ gå och köpa någon frukost. Och sen så ska Axel och jag träffas om några timmar, så jag vet inte vad jag ska hitta på i några timmar. Ni som bor i Västerås vet ju vart Ica-ettan ligger, och ni kanske undrar varför jag är här. Det är för att min mormor bor här i närheten, och planen var idag egentligen att jag skulle hälsa på henne. Men hon var sjuk. Min lilla mormor var sjuk, så hon orkade inte med besök idag, så det var jättesynd. Jag är fett oklar idag, jag ursäktar mig, men det här kommer vara världens oklaraste vlogg, känner jag redan. Alltså det första man ser när man kommer in så här är det här. Oh my god. Really? Jag blev ju klassens kinder, så jag måste ju liksom hålla upp mitt namn här. Jag måste bara säga en grej, att om ni är i Västerås och ska äta någonstans, då ska ni äta här. På, vänta, de har bytt namn, vad fan, Chilijoy, de hette Red Chili förut. Meny 12 här. Ät den, meny 12, det är fan bäst. Jag tog av mig jackan förresten, det är så jävla varmt. Jag vet inte hur många grader det är, men det är, ja det är varmt, jag sa det. Ja, precis. Jag tänkte att eftersom mina planer blev ändrade så ska jag göra en slime-video idag istället. Jag ska köpa rakludder här. Icas rakludder är slut. Man undrar varför Icas rakludder är slut. Det är ju... Alltså det är helt sjukt att alla gör slime. Nu är jag äntligen hemma och jag äter nuggets. Det är så gott med nuggets och bea. Och jag bytte om till shorts för att det är varmt, som jag redan har sagt. Men jag vill tjata om det för att man är svensk och då tjatar man om vädret. Jag ska sitta här och äta mina nuggets. Och leva life. Alltså hörni, nu fick jag typ värsta feelingen, så nu ska jag spela in en slime-video. Alltså kolla här, jag har plastat in hela det här bordet. Jag tog tejp och bara och massa plast så här. Men här är alla ingredienser vi ska ha. Så jag ska testa med så här pandurolimmet som vi köpte. Och det här, alltså folk säger att det här inte ska funka, men alltså jag har ändå hopp för det här. Och sen så har jag tagit fram så här två burkar att förvara slimet i. Så det är inte så mycket mer, okej, man ser mig här i fönstret. Det är inte så mycket mer att säga. Jag ska göra min slime-video nu och jag är fett taggad. Och jag ska ju filma med den här kameran, så jag kan inte filma behind the scenes när jag filmar. Så att vi får höra sen när jag har filmat klart. Hej, nu är jag tillbaka. Oj. Pappa håller på att kasta mitt slime i väggen. Nu får ni se här, mitt slime är förväg. Vad fan är det? Ni får imorgon se hur jag gjorde det här slimet. Alltså nu ser det inte ut att vara bra, men alltså det är bra. Vänta lite nu. Vad händer? Åh jävlar. Alltså det här är så skönt, ni fattar inte. Och jag håller på att lära mig hur man gör sån här. Ni vet att man ska göra så här. Och sen så blir det mönster i slime. Alltså ni fattar inte. Oh my god. Det går ju fett fort, man måste ju så här. Wow. Kolla, nu är det ju mönster. Och sen bara. Okej, min vart inte så snygg. Titta, det vart ju lite mönster. Alltså hör ni det här eller? Oh fuck, alltså det är slime överallt nu.
Åh nej, nu tappar jag på mattan. Alltså nu vart jag på typ lite dåligt humör hörni. För det känns inte som att slime-videon blev något bra. Alltså jag typ var borta i videon så jag typ alltså jag fattade typ inte själv att jag gjorde en video. Så jag var typ fett dålig. Nu ska jag i alla fall träffa upp Axel för att jag tror att vi skulle grilla. Wow! Alltså jag suger. Jag skulle ta bussen till Axel. En buss som jag aldrig har tagit förut. Jag behöver inte säga områdena för ni kan inte dem. Och jag åkte åt fel håll så jag har typ hamnat på landet. Jag vet inte fan vart jag är. Ni ser ju här, Bandygatan. What the fuck? Vart är jag? 1985 white Lamborghini Countach. Two of them. I need a slow motion video right now. Man. Det här är mitt grepp. Kolla vad vi köpte. Vi köpte glass. Vi köpte glass och ett dessert. För vi ska grilla. Axel bor inneboende hos hans bror. Och vi är här för att vi ska grilla hamburgare. Fast det var inte en grej för vi glömde köpa en engångsgrill så vi steker. Ja precis. Ja vi ska bara chilla här och äta lite hamburgare. Och sen så vet jag inte vad som händer om vi ska hitta på någonting efter. Hello baby boy. Nej vi håller på att steka. Tack. Amanda hälsar. Var ska vi? Ja men nu har Axel och jag ätit mat och vi är nu på väg till en lekpark för att vi fick för oss att vi vill leka lite grann för att vi är 12 år. Fem. Jag menar vi är 5 år. Så ja, häng med när vi går till lekparken. 1985 white Lamborghini Countach. Two of them. I need a slow motion video right now. Vi båda ramlar. Jag kommer dö, mamma. Ni som har en så här. Klättrar man upp då? Ah! Tada! Jag ska lägga till applåder. Där startade jag min vlogg i morse. Då satt jag exakt där. Och nu är jag här igen. Jag förstör inte den. Vem är det som kommer nu? Vem är det som kommer? Hej allihopa! Hej! Nu är vi på Västerås Mälarkamping tydligen. Där borta. Och vi ska hitta en lekpark. Jaha, den är där. Hallå, vill ni veta så? Nej. Hej då! Hej då! MC! För fan, det funkar inte! Hallå! Oj jävlar, jag kommer dö. Okej, då, inte med de här stöga. Men du, hallå. Ja, ja. Ja. Det kan vara så jävla snabb, du fuskar ju. Fuskar, hur fan fuskar man? Där är du. Tagen. Är jag med? Jo. Du tror jag kan, jag kommer fan dö. Nej.
Jag hann med. Aj! Man får ju göra så här om de inte säger om de ska se vad. Jag är inte med längre. Vi har det på film. Alltså vi måste kolla när de dör. I need a slow motion video right now. Fan vilken skum vlogg det här blev. Det här var typ den flummigaste vloggen någonsin. Jag tror att den blev ganska lång också, så jag får ursäkta för det. För jag vill helst att mina vloggar ska vara ganska så korta. Men nu blev det så här. Men ja, nu är klockan 22:13. Jag sitter utanför mitt hus nu, jag tänkte gå in. Så om ni tyckte att den här vloggen ändå var lite bra, så får ni gärna gilla, kommentera och prenumerera på min kanal. Så hörs vi i nästa video. Oj, Tode!